Hi, here's Papa Peter and Kenzie, and I'm drinking a coffee, very good coffee, and a bit cold wind today, but without snow. Kenzie, what are you eating? Marabou. Oh, Marabou chocolate, that's great. Thanks for watching, see you next time. Ska vi gå in och kolla lite där inne då? Akta spikarna. Jag är på toppen. Jag är på toppen. Det är grönt vatten, varför då? Kolla här! Det här är det. Jag har hittat den. Men här har jag is. Det är så kallt. Vad har hänt här? Varför är det så isigt? Det har varit kallt. Vi kan ju åka skridskor här. Ja, lite tunn is bara.